Så där, figuren visar grafen till funktionen Y är F av X. Och Jag har försökt skissa av den här. Det gick väl så där. får jag väl erkänna. Jag lyckades inte träffa av den här punkten. Men ni får titta i boken för att se en bättre bild på den här grafen. Och Jag ska avläsa koordinaterna för A och B. Och Här har jag då min Y-axel. Och här har jag min X-axel. Så för koordinaten A här så ser jag vilket X-värde har jag. Det är X-värdet minus 3. Och Y-värdet för punkten A är minus 4. Så jag skriver här då att A är lika med minus 3 minus 4. Och sen koordinaten för B. Då tittar jag på vad X-värdet Jo, det är 4. Och vad är y-värdet för b? Jo, den är 3. Så koordinaten för punkten b är alltså 4,3.